Regeringen och Sverigedemokraterna meddelade igår att de går vidare med förslaget om anmälnings- eller informationsplikt. En pågående utredning ska titta på om kommuner och myndigheter ska bli skyldiga att informera Migrationsverk och polis när de har kontakt med personer som inte har rätt att vistas i landet. Det här det ska vi ta och debattera nu med oss här i studion. Sverigedemokraternas migrationspolitiska talesperson Ludvig Aspling. God morgon. På länk från Kalmar, Lena Hallengren, Socialdemokraternas gruppledare. God morgon till dig också, säger vi. Men vi börjar här i studion. Ludvig Aspling, varför vill ni att utredaren ska titta på det här med anmälningsplikt? Ja, vi tycker att det är ganska uppenbart att det bästa både för de här barnen men även deras föräldrar, det är ju naturligtvis att de inte bor kvar illegalt i Sverige. Varför? Ja, det är ju inte bra för någon att bo illegalt i något land överhuvudtaget och framförallt inte barn. Och ju fler förmåner och ju fler rättigheter som vi ger till personer som inte har rätt att vistas här, desto fler personer kommer att försöka vistas här, dessutom en längre tid. Så det här är ett nödvändigt ont, så att säga. Det är någonting vi måste göra för att komma till rätta med det här skuggsamhället som har byggts upp. Det här som jag var inne på alldeles nyss med att det finns kritiker som menar att det här lägger grunden för ett angiverisamhälle, att tilliten mellan människor kommer att försvagas och påverkas. Hur ser du på det? Principiellt så är inte det här någon skillnad mot vad det är som gäller idag. Det finns en stor mängd situationer där personal inom till exempel vården är skyldiga att informera myndigheter om någonting som har hänt med deras patienter till exempel. Så den här typen av regler finns redan idag. Det som vi gör nu, det är ju helt enkelt att sträcka ut det här till att gälla ytterligare en situation, och det är när man befinner sig här olagligt. Jag skulle säga att det här är inte särskilt annorlunda jämfört med en orosanmälan. Alltså all personal som kommer i kontakt med barn i princip har en skyldighet att göra en orosanmälan om man misstänker att barn far illa. Och det gör man ju om man befinner sig här illegalt. Lena Hallengren, ni är kritiska till det här. Varför då? Ja, men vi är kritiska till att införa en angiverilag i Sverige, att ha ett informationsutbyte mellan myndigheter för att se till att de som vistas här illegalt, som har fått ett avslag och som ska återvända, det är en sak. Men att blanda in och tvinga personer som egentligen har utbildat sig till lärare för att undervisa barn eller läkare och sjuksköterska för att vårda människor som är sjuka, det är någonting annat. Och nämnde det precis här, det skadar tilliten i vårt samhälle, men det handlar ju också om att de som arbetar i välfärden får en annan huvuduppgift, och jag tycker att Sverigedemokraterna och regeringen ska lyssna på de som arbetar i verksamheterna. Jag tycker att de säger som det är. Ludvig Aspling, har ni lyssnat för lite på de som jobbar med detta? Ja, jag kan bara bemöta det som sägs här. Det som Lena Hallengren och hennes parti har gjort är att blanda in hela Sverige i det här. Det är de som har byggt upp det här skuggsamhället, och de har tvingat hela Sverige att, så att säga, blandas i den här situationen och försöka hantera det här. Vi hade ju kanske hellre sett att den här typen av åtgärder inte behövdes. Men det är inte vi som har byggt upp det här skuggsamhället, utan det är Lena Hallengrens parti som är Lena ansvarig. Lena Hallengren, det måste du svara på. Ja. Så här, Sverigedemokraterna är väl inte nöjda, tror jag, med det förslag som nu ligger. Nu har ni fått regeringen att gå med på att utreda ett system där vårdpersonal, skolpersonal, bibliotekarie, socialtjänst ska börja med att anmäla människor som vars enda brott är att man är här illegalt. Att utreda det är ju en sak. Jag ser ju framför mig när Sverigedemokraterna får bestämma att man gärna tar ytterligare steg. Målet är ju förstås att människor som har utländsk bakgrund, som inte har rätt att vara här, ska hem, och det på ett eller annat sätt. Vi har myndigheter som ska verkställa de beslut som fattas. Det är polis, det är tull, det är andra. Men att blanda in undersköterskor, att blanda in sjuksköterskor och lärare i detta, jag tycker att Sverigedemokraterna blundar för det, de konsekvenser som det skapar för de yrkeskårerna, men också vad det gör med vårt samhälle. Lena Hallengren, en fråga till dig på detta. Enligt regeringen då så finns det då uppemot 100 000 personer som då vistas i landet olovligen. Behövs det då inte nya grepp för att på något sätt komma åt de här personerna?
Jo, jag tror att det är viktigt att se vad vi kan göra för att se till att både hjälpa de människor som behöver ta sig hem att kunna göra det. Det var ju därför som den socialdemokratiska regeringen för 2 år sedan tillsatte den grundutredningen, alltså den första utredningen som skulle titta över möjligheten till ett informationsutbyte mellan myndigheter. Men istället för att ta emot den myndigheten och jobba med de resultaten eller med de förslagen, så är det som att man gör om hela utredningen och lägger till angiverilag att be den här utredaren, för det hörde jag ju också många säga igår under presskonferenser, att nu ska utredaren titta på det här. Det är ju politik som driver den här utvecklingen. Det måste väl vara enkelt att säga att vårdens personal och skolans personal, socialtjänstens personal, deras uppgift är inte att anmäla någon som befinner sig här illegalt. Deras uppgift är en annan. Ludvig Aspling. Ja, deras uppgift är ju redan idag att anmäla om till exempel man misstänker att ett barn riskerar att fara illa. Så i princip så är ju det här bara en utsträckning av det systemet som vi redan har. Och påståendet att vi skulle blunda för konsekvenserna av migrationspolitiska beslut, det är något märkligt. Jag skulle säga att Socialdemokraterna är världsmästare på att blunda för konsekvenserna av sina egna migrationspolitiska beslut. Det är ju det de har sysslat med under de senaste 2 mandatperioderna. Men Ludvig Aspling, om vi tittar på det här då, som kan bli verklighet, att vårdpersonal, skolpersonal då ska anmäla detta. Är det inte att gå för långt? Är det verkligen deras uppgift? Även om man idag kan göra en orosanmälan, så är ju det någonting som ändå händer här i Sverige. Det här påverkar ju en familj att då flyttas tillbaka till ett annat land. Ja. Alltså, det... Ett större grepp. Ett större grepp, ja. Förvaltningsbeslut är ingripande. Beslut om att du ska lämna landet är ingripande. Men det är ändå någonting som vi måste efterfölja. Alltså, vi kan inte ha en ordning där det ska vara frivilligt att följa förvaltningsbeslut bara för att man upplever dem som ingripande. Jag tycker att det är extremt märkligt att vi har en situation där alltså vuxna människor som inte har rätt att befinna sig i Sverige och som kan återvända på ett tryggt och säkert sätt ändå väljer att bo kvar i Sverige illegalt med sina barn. Alltså, det här är helt vansinnigt när man tänker på det. Och dessutom att vi har flera stora partier i Sverige som på olika sätt försöker underlätta det här. Det är inte klokt. Alltså, ingen mår bra av den här situationen. Det är absolut inte bra för varken barn eller föräldrar att stanna kvar här illegalt. Ett av de partier då som har en något annan syn än ni på detta, det är ju då regeringspartiet Liberalerna. I utredningen så ska det då undersökas om vissa grupper ska undantas, vilket då Liberalerna räknar med. Lyssna. Lärarkåren i Sverige och skolpersonalen bör inte bli migrationspolitikens förlängda arm. Och då har vi jobbat väldigt hårt på att få in i de här direktiven tydliga hänvisningar till barnkonventionen och att utredaren ska titta på undantag. Och det har vi också med nu, så att jag känner mig trygg i den här processen framöver. Han känner sig trygg i detta. Vad säger du om det han säger? Ja, Fredrik Malm hänger upp sitt argument här på barnkonventionen. Mm. Och vi kan ju bara notera att alla EU:s medlemsländer har undertecknat barnkonventionen. Men det finns en väldigt, väldigt spridd bild av hur de olika EU-länderna hanterar det här. Vissa länder har ingen rätt till skola överhuvudtaget för personer som befinner sig illegalt. Vissa länder har det, som Sverige. Vissa länder har en anmälningsplikt. Vissa länder har undantag från den anmälningsplikten och så vidare och så vidare. Så att barnkonventionen i sig lämnar nog inga tydliga svar här. Utan det är nog upp till de lagstiftande församlingarna att avgöra den här frågan. Och det är så jag tycker att det ska vara. Men om Liberalerna då får igenom det de vill här, vad kommer Sverigedemokraterna göra då? Det får vi se. Alltså det förslag som den här utredaren kommer att presentera kommer innehålla ganska många rörliga delar. Det kommer vara ett kanske till viss del komplicerat regelverk. Och det gör att vi måste liksom kunna titta på helheten innan vi tar ställning och innan vi kommenterar det. Lena Hallengren, Liberalerna är som då räknar med att vissa grupper ska undantas från detta. Hur kommenterar du det? Vad säger du om det? Ja, Fredrik Malm sa att han kände sig trygg. Jag känner mig inte trygg med den här utredningen. Jag känner mig inte trygg med Sverigedemokraterna som de som styr den här frågan. Och man ska sätta det i ett sammanhang. I Tidöavtalet som Sverigedemokraterna och regeringen kom överens om för att Ulf Kristersson skulle kunna tillträda som statsminister, så säger man ju också att man inte ska erbjudas tolk i sjukvården. Att man ska införa vandel som ett begrepp och som ett skäl för att inte få stanna i Sverige. Så att det här är ju bara ett av många beslut. Och det är det som gör mig, vårdpersonalen och skolpersonal med flera väldigt bekymrade. Och jag är ändå
glad kanske är fel ord, men jag tycker ändå att jag känner mig stolt över att bo i ett land där civilsamhället verkligen reser sig upp och där man med en röst försöker protestera mot den förändring som Sverigedemokraterna försöker få in Sverige på. Vi ska prata om en annan del i detta. Det handlar om då konsekvenser för den som då inte följer detta. Vad kan det komma att koka ner till? Vad kan det bli för konsekvenser för den då som inte rättar sig efter detta? Ja, det... Vi pratar om yrkesgrupperna. Ja, det får vi se. Det är någonting som den här utredaren får titta på. Vad som är rimligt, vad som är lämpligt. Men ni måste ju ha en idé redan nu, eftersom det ändå är ett politiskt förslag från början. Ja, men själva syftet med att vi har det här kommittéväsendet som det kallas i Sverige, det är ju att de som beställer den här typen av utredningar inte också ska svara på de frågor som utredningen ställer. Men om vi tittar i annat, kan det handla om böter eller kan det handla om att man får skaka galler? Vad ser du framför dig? Jag vill inte gå in på just exakt vilka konsekvenser det kan vara, men vi kan ju bara konstatera att någon typ av konsekvenser kommer att vara nödvändiga. Jag skulle också gärna vilja bemöta det som Lena Hallengren säger. Alldeles strax. Ja, Lena Hallengren, just nu när du kommer till konsekvenser, vad säger du om detta att det blir en påföljd om du inte följer regelverket? Jag tror att det är det här som ytterligare skrämmer upp stora delar av svenska folket och inte minst de som arbetar i välfärdsverksamheterna. Att man ska vid sidan av att man ska undervisa, vårda, så ska man vara uppmärksam på om det är en person som har rätt att stanna i Sverige. Annars kommer det bli någon form av påföljd. Jag kan inte faktiskt förstå det som Ludvig Aspling beskriver som att han inte har någon uppfattning utan det här ska utredaren bestämma. Det är som att ta en utredare och säga, ska vi ha betyg i Sverige eller inte? Det ska en utredare titta på. Det är klart att det finns en politisk idé om detta, inte minst från sverigedemokratiskt håll. Så jag tycker, berätta hur ni tänker så att svenska folket verkligen förstår. Ludvig Asplings sista kommentar. Ja, jag får bara rätta Lena Hallengren på en punkt där. Det är inte säkert att det handlar om en påföljd, även om det skulle kunna bli det. Det skulle också lika gärna kunna vara ett civilrättsligt förfarande. Och att man inte föregriper en utredning och svarar på de frågor som utredaren ska svara på, det är fullkomligt normalt. Det är så man alltid gör i de här sammanhangen. Det borde Lena Hallengren känna till. Hon har ju ändå varit statsråd i Sveriges regering. Precis därför vet jag att det inte är så. Klockan springer ifrån oss. Ni lär fortsätta att debattera detta. Utredningen om ett år ungefär någonstans ska vara klar. Lena Hallengren, tack för att du var med oss denna morgon. Ludvig Aspling, lika så. Tack.